Okej, vi är inte klara med gröna linjen än. Men jag tänkte att ja, kul att göra röda. Jag känner att vi kan ändå plocka upp och göra klart den här serien. Idag så ska vi göra hela röda. Halva menar jag. Halva röda, södra röda linjen. Vi kommer börja här vid Fruängen. Och sen ta oss förbi, inte via Liljeholmen, det ska vi göra i andra episoden. Men upp till Midsommarkransen, sen Aspudden och hela vägen ner till Norsborg. Jag har ingen aning hur långt det kommer ta. Men vi ska börja med att ta en buss härifrån Fruängen. Så här i Fruängen så finns det busslinjer. Men vid Västertorp och Hägerstensåsen så finns det ingen. Så vi ska börja med att ta oss till Telefonplan. Och det gör vi med 173 och 161. Så vi kör ett musikmontage. På grund av de många långsamma köerna vi hade 173 så har vi nu missat 161. Jag får se om vi hittar någon annan väg. Ja, det var ju riktigt säkert. Jag hade verkligen tänkt att vi har 4 minuter. Sen var det helt proppfullt på vägen för vägen hit. Och för bussen från Älvsjö så var det helt tomt. Så ja, vi kan gå igenom villaområdet här i vid Kämpetorpsskolan och ta 141an. Förhoppningsvis så kommer den till Telefonplan före. Ja, det var segt, men vi får bara hoppas att vi kan ta oss igenom villorna här till 141an till Telefonplan. Så allt är lugnt. Vi ska gå och ta 141an till ja, nu har jag märkt att jag kunde bara stannat kvar på 173an. Åk till Älvsjö och ta 141an. Därifrån. Eller nej, 142an är det som går från Älvsjö. Ja, men det vi ska göra nu är att gå till en hållplats som heter Krattvägen. Och därifrån ta bussen till Telefonplan. Och sen 161an kommer ta både Telefonplan, Aspudden och Örnsberg samtidigt. Så det är bra. Så, vi ses borta vid Krattvägen. Det tar 10 minuter och bussen går om 11. Ja, jag lyckades gå till fru Marias väg istället. Så nu går bussen om 1 minut. Så här får du svinga. Här bakom kommer 163an. Vi ser här. Så där kommer 163an. Här kommer 141an till Årstaberg. Då ska vi åka till Telefonplan. Sen byta till 161an och ta Örnsberg och Aspen. Så då har vi kommit till Telefonplan. Dags att ta 161an till Örnsberg. Och då kommer den även stanna vid Aspudden. Ska vi se när den avgår. Så nu kommer 161an till Gröndal. Ska vi ta den här till Örnsberg via Aspudden. Och sen ta tunnelbanan till Mälarby. Då har vi kommit till Örnsberg och reglerna säger att jag får åka tunnelbana mellan hållplatser som inte har buss. Och ja, eftersom, vad är det? Jag tror inte det är någon hållplats emellan. Vänta, jag tror Axelsberg. Det är Axelsberg som inte har någon buss. Nu måste jag faktiskt gå och kolla.
Ja, det är Axelsberg som inte har någon buss. Därför kommer vi åka direkt till Mälarhöjden med tunnelbanan. Och sen hoppa på buss 1-3-5. Här skulle varit så mycket lättare om de behöll 153 i trafik. Nu ska vi hoppa på det här tåget och ta oss till Mälarhöjden. För att sen ta 135 kanske hela vägen till Bredäng. Nu har vi kommit till Mälarhöjden. Alltså, vi skyller oss nu att vi hinner med buss 1-3-5 till Klubbbacken som går ungefär nu. Ska vi se om den här, om den inte är det, så har vi väntat 5 minuter tills den kommer tillbaka. Och hopp. Nej, den åker. Eller okej, okay. Ja, nu hoppar vi på och åker en hållplats. Ja, vi får tacka den där damen med rullatorn. Och nu är vi på bussen från Mälarhöjden. Så, nu ska vi göra något som kanske kommer gå. Okej, vi kör. Vi ska springa tillbaka till Bredäng. Det går ett tåg om 3 minuter. Och om vi hinner med det så hinner vi ta 163an. För i rusningen så stannar den när den går via Sätra Industri. Så stannar den vid en hållplats utanför som heter Sätra. Så då måste vi hinna med den. Men tåget går om 2 minuter. Och ja, det är en bit tillbaka till stationen. Men kanske, om vi har tur, då ska vi åka med den till Sätra. Så jag springa därifrån. Får se om det går. Okej, okay. 1 minut. Vi har kommit tillbaka till Mälarhöjden. Jag kan gå. Men jag är inte rätt. Okej. Okay. Stora tåget går nu. Okej. Okay. Det är säkert. Yes. Riktigt bra. Så. Då hoppar vi på. Och åker till Sätra. Okej, okay, då har vi kommit till Sätra med vagn 2360 för er som undrar. Nu ska vi gå bort och ta 163 som avgår från Bredäng nu. Riktigt bra att vi hann med det där tåget. Och ja, där ser ni 163 till Sätra Industri. När vi kommer ut där ska vi gå vänster och sen kommer vi åka igenom massa industriområden. Kanske att vi hittar något smidigt byte till en buss direkt till Skärholmen. Får se. Där borta är bussen. Den ska runt och vända innan den kommer tillbaka till oss. Så måste vi åka igenom lite industriområden och sen kommer vi tillbaka till Bredäng efter ett tag. Så, här har vi kommit till Sätra nu. Här ser ni 17, vi är på 17-14 avgången. Här vi åker med, 17-13 går den. Ja, det är inte så många turer och de här går bara till Bredäng. Bussen är där borta. När vi kommer till Bredäng så ska vi ta oss ner. Här kan vi kolla lite snabbt innan bussen kommer. Vi ska åka buss i Skärholmen, Vårberg, Vårbygård, Masmo, Fittja, Albyhörn. Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stationer kvar. Tjena. Jag följer i bussen. Ses vi borta i Bredäng. Alla idag, jag ska ha på en grej lite senare. Men vi borde i alla fall hinna ta oss ner till Masmo
eventuellt Fittja om vi hinner. Nu ska vi ta tunnelbanan till Skärholmen. Sen bara kanske 707 tror jag går till Vårbygård. Jag har precis märkt att vi kommer behöva kliva av eller åka en buss till Vårberg. Och det är ju bara 135 som åker dit, så vi kommer behöva göra det på något sätt. Nu har vi kommit till Vårberg och här, så vi skulle åka till Skärholmen. Men när jag stod i Skärholmen så såg jag 135-arna i påbörjat sin rutt. Om vi har fel i SL-fan så är det väldigt dåligt. Men ja, vi ska helt enkelt upp och kolla. Om vi hittar 135-an så kan vi åka med den härifrån direkt till Skärholmen och sen ner till Vår. Ska vi bara se hur vi tar oss ut härifrån. Vi ska till hållplatsen i Vårbergs centrum. Okej, just nu har jag ingen aning om bussen går. Ja, det här var inte så bra. Tänkte att stod eftersom bussen inte har påbörjat sin rutt att den har inte börjat. Men det är nog mest att han inte har signat på rutten i appen. Så då syns det inte. Okej, vi... Ja, vi får se. Så, jag har hittat ett nytt alternativ. Vi ska hoppa på buss 740, för det finns en hållplats som jag såg. Jag var inne i SL-appen och kollade när tunnelbanan gick. Om man går längst ner så finns det en hållplats som inte heter Vårberg centrum utan Vårberg. Och därifrån går 740 som går Kungens kurva, Huddinge station. Och det är 8 minuter att gå och bussen går där från 5 minuter. Och om vi hoppar på den betyder det att vi kan då stanna vid Vårberg, Vårbygård och Masmo. Och sen ska vi bara ta oss upp till Skärholmen och det gör vi med 865-an. Och kanske till och med om vi gör ett bra byte i Masmo så kan vi ta 172-an. Och då slipper jag komma tillbaka en annan dag. Det här var riktigt bra. Nu ska vi springa och ta 740 och ta av 3 stationer på samma buss. Så om man klättrar upp för det här berget som... ska ramla ner själv så kommer vi till Vårberg. Och vi ska ta 740, 1739 till Vårbygård, sen Masmo. Sen får vi se, kanske hinner ta 172-an. Ja, inte riktigt bestämt. Men ja, nu ska vi i alla fall ta 3 stationer på samma gång, vilket är bra. Tjena, tjena. Så, då har vi kommit till Vårbygård. Ja, då har vi en station. Vi kommer bara kunna åka till Masmo och sen ta bussen till Skärholmen. Så får vi komma tillbaka en annan dag. Det blir samma episode. Och ta Fittja av Huddinge och Norsbo. Så nu har vi kommit av från 7.40. Och vi ska gå över och ta 865 nu hela vägen till Skärholmen. Sen ska vi komma tillbaka senare och göra Fittja och de ställena. Med vilka busskaffärerna är. Och ja, så får vi komma tillbaka lite senare. Någon dag kanske. Och ja, klart. Ja, nu när jag tänker på det. Att det går en tunnelbana om en minut. Och att ja, det kommer ta 20 minuter att komma till Skärholmen annars. Så tar vi tunnelbana till Skärholmen och bara tar en buss där en hållplats. Om vi hinner med såklart. Där. Åh, jag hör den åka. Ah, ja. Jag tror fortfarande smart att ta tunnelbanan. Kanske. Nej, okej. Okay. Nu ångrade jag mig igen. Tänkte att det är inte snabbare. Alltså vi sparar kanske en halv minut på det. Så vi skiter i det. Springer tillbaka igen. Då tar 865-an hela vägen till Skärholmen. Sen är vi bara klara där. Jag har glömt att det är ganska lång sprint bort till bussarna. Nu går de en minut. Ja. Om vi missar den här bussen då missar vi även nästa tunnelbana. Ja. Hoppas att vi hinner med här.
Så nu kommer den 865. Det var inte så bråttom som jag trodde. Så ska vi åka hela vägen till Skärholmen. Sen får vi komma tillbaka några dagar senare. Tjena. Så, sista resan nu. Vi tar oss hela vägen till Skärholmen. Okej, jag har precis valt att gå av här vid Vårbygård istället. För den här åker via Kungens kurva och det gör inte 707. Så vi ska ta 707 till Skärholmen istället. Och den går om en minut. Så vi tar den i Skärholmen. Ska vi visa här. Vi är där 707 åker så. 865 åker så. Jag vet inte varför tar den. Ses vi när den kommer. Så, nu är 707 till Fröängen här. Vi ses när vi har kommit fram till Skärholmen och avslutar videon. Tack så mycket. Så nu ska vi helt enkelt åka till Fittjaure. Eller ska vi det? Nej, för att jag har inte riktigt tiden. Det börjar bli kväll och jag hinner inte. Men vi kommer tillbaka några dagar senare. Eller någon dag, timme, jag vet inte. Vecka kanske kvällar. Så ses vi. Så ska vi göra Fittja, Alby, Hallunda och Norsborg. Hejdå. Så då är vi tillbaka. En vecka senare. Och nu har vi kommit till Fittja. Ja, det är sjukt mycket bussar här. Ser ni till exempel att 747 är här. Det är på grund av alla kör som är runt omkring borta vid motorvägen vid Liljeholmen. Så alla de bussarna avslutar här i Fittja. Vi är i alla fall här för att ta en buss. Och jag tror att vi ska ta 172, blir nog bäst. Så ska vi ta den till Hallunda. Ja, där är bussen till Skarpnäck. Och där är bussen till Högdalen. Ingen buss verkar gå mot Hallunda. Får se om vi hittar något. Kom precis på att vi måste till Alby först. Jag kan fråga han om han åker till Alby. Åker du till Alby? Nej, jag kommer från Alby. Okej, okay, så andra hållet till Alby. Yes, tack. Så det visar att den där går inte till Alby utan den har kommit ifrån Alby. Ska vi bara hitta en buss? Lagmansbacken, hur det heter. Vi kan ta. Det verkar som att vi kan ta 702 till Kvarnhagen. Det går om 5 minuter så vi tar och väntar. Så nu kommer 702 här mot Kvarnhagen. Ska vi åka till Lagmansbacken. Och om vi har tur där så kan vi hoppa på 702 åt andra hållet. Som stannar på alla hållplatser. Både Hallunda och Norsborg. Vi får se. Nu har vi kommit fram till Lagmansbacken och ja, jag väljer faktiskt att kalla det här Alby för att här är busshållplatsen och här är Albys tunnelbana. Och nu när vi har klivit av 702 till Kvarnhagen här i Alby, då ska vi ta oss till våra två sista. Och vilka är det? Jo, det är ju Norsborg och Hallunda. Och jag tvekade lite på bussen vad jag skulle göra. Men det jag bestämde mig för att göra var att hoppa på 702. Den tar 30 minuter. Men den tar mig hela vägen till Norsborg och Hallunda på samma buss. Vilket betyder att jag inte behöver stiga av eller byta. Så vi ska stå här och vänta nu på 702 till Hallunda centrum.
Så där, nu har 702 till Hallunda centrum kommit. Och jag vet att några kommer kanske säga, ja men byt bara till 172 nu, fitja. Men den åker ju inte till Norsborg längre. Och ni ser, vi ska åka förbi alla de hållplatserna till Hallunda. På något sätt hamnade vi efter 747. Ja, ni kan inte se men den är där borta. Vi kommer åka tillbaka till Fittja, sen igenom massa Fittjaverken. Vi kommer åka till Borgskolan och ja, vi ses om ungefär 20 minuter när vi har kommit till Norsborg. Så, nu kommer vi till Norsborg. Det är konstigt att vi tar den sista stationen på linjen, näst sist. Men då åker vi nu express till Hallunda centrum. Det går ett tåg här från 2 minuter. Får vi se om vi hinner med det i Hallunda. Så där, nu har vi kommit till Hallunda. Ja, men det jag tänker göra nu är att springa vart till tunnelbanan. Sen går om 1 minut så avslutar vi videon där uppe när vi har kommit på tåget. Nu kommer tåget in. Vi går mot Brosten. Ska vi se här. Ja. Vi borde hinna. Ja, vi hann med. Tåget kommer in där borta nu. Jag vill bara säga tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Nu har vi åkt med hela, vänta kan vi säga här. Vi har åkt med alla de här stationerna nu. Ska vi göra de här i ett annat avsnitt. Tack för att ni tittade. Ha det så bra och nu ska jag in till stan.